25 och 19. Jag eh, oh, skulle bara lägga in där. Den här är redan gjort, men eh, bara för att jag vill inte att ni ska tänka att uh, så gör jag sådär. Ni vet redan. Eh, ska vi titta? Eh, den här 100 är exakt samma sak som 100 är exakt samma som 10 upphöjt till 2. Vi har 2,5 där och det är positivt. Det måste vara större än. Och den här eh, Om man tänker så här 10 upphöjt till minus 1 är en tiondel och eh, 10 upphöjt till negativt 2 är hundradel det måste vara den här siffran är mellan dessa siffror. 10 kan man Mellan dem. Så det måste vara den här är mindre än den. Hundradel. Jag har också en förklaring. Den här. Man kan tänka så här. Det är exakt så. 10 upphöjt till negativ, 1,5 är lika med 1, 10 tio upphöjt till 1,5 och det kan man skriva som två faktorer, 10 upphöjt till 1 och 10 upphöjt till 0,5 och ni vet att 0,5 är samma som ruten ur som ungefär ruten ur är mer än 3, och det nästa är 9 Rutan ur 9 9,3 Så vi kan omvandla den till Närmast 3 då. Så har vi 10. Multiplicerar med 3. Så har vi 1 eh, och 30. Och den här är 15 hundradel. Eller om ni vill använda den med 3 med då. med 3 tre, Ungefär 33 tre då. Så har vi med med 3. Så har vi 5 av 33. Så har vi Den här är mycket, mycket större än den här. Det är därför det är mindre. Kanske det är jätte, jättesvårt nu att se. Hur menade jag? Hur menade Nick nu? Jag ska sudda några av dessa. Och sen tittar vi en gång till. Den här Hoppas att vi får fortfarande de pennorna. 10 upphöjt till negativ 5, 1,5. Samma sak som 10 upphöjt till negativ 1. Multiplicera med 10 upphöjt del negativ 5 betyder det. Och då har vi 0,1 för den här. Och vi har den här är 0,3 ungefär 33. Därför den här är ungefär... Oh, hur ska jag förklara? 10 upphöjt till negativ 5 är samma sak som 10 upphöjt till... No, 0,5 förlåt, 0,5 är det. 0,5 här också. Samma sak som 10 upphöjt till 0,5. Det här är exakt samma som rutan ur. Så ungefär den här är en tredjedel. Ungefär den där är en tredjedel. Så blir det 0,033, egentligen, om man tänker så. Och Det här är mycket, mycket mindre än 0,15. Och i C, det är inte så mycket att... Därför ni ser, ni såg redan svaret, egentligen de är lika med, men vi kan väl berätta att 10 och till negativ 4 är exakt samma som 1 är 10 till 4. 1 dividerat med 10 upphöjt till 4. Så det måste vara lika. Därför om du multiplicerar den med den så får du exakt samma. Den här Och den här är exakt samma som b. Eh, boken säger så här. 10. Den här är x. Jag tar en annan penna. 0,001 är samma sak som 10 upphöjt till negativ 3. Och den här är mellan 10 upphöjt till negativ 3,5. Exakt är, är mellan 10 upphöjt till negativ 3 och 10 upphöjt till negativ 4. Och den här är redan här. Så det måste vara den här är mindre. Vill ni en annan förklaring som jag har gjort här. Det kan ni ha också. om Man tittar på 10 upphöjt till negativ 3,5 exakt samma, så, samma sak som 10 upphöjt till negativ 3 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 0,5. Enligt potenslagarna exakt samma som jag har använt här. Jag glömde nämna att det är potenslagarna. Och den här är 0,001. Om man man med 0, ungefär 0,33 då har jag 0,0033. Därför är jag här 5. Det blir 5 decimaler har jag. Så blir det mycket, mycket mindre. Så ser ni att den här är mindre än den där.